Här har vildsvinna gått. Det är gott om de här. De har varit samma väg som mig. Men finns det mycket vilda djur och rik vegetation så trivs också fästingen. Och här finns det massor av dem. De senaste åren har fästingen blivit en riktig löpsedelsfavorit. Och det har slagits larm på larm. Den är fruktad och beskylld för att vara meningslös och helt utan funktion. Men en som gillar fästingar, det är Jan Kiriko. Han har i varje fall forskat på dem i många år. Jag tycker alla såna här blodsugande insekter som kan sprida sjukdomar har alltid varit väldigt fascinerande. För att de på något sätt på slutet så går de alltid i mål. De lyckas lura oss kloka människor. Det är ju faktiskt så att antalet fästingburna sjukdomar har ökat kraftigt de senaste åren. Och det är rådjuren som ofta utpekas som syndabockar när det gäller spridningen. Ett fullvuxet djur kan ha över 2000 fästingar på sig.